Jag har en person som vill prata med dig här. Hej Niklas. Hallå. Hej, det här är Maja Reichard. Jaha. Det är en ära att få träffa dig. Prata med dig. Ja, det är väldigt roligt att få ringa dig också. Men du Niklas, jag ringer dig eller för att jag har otroligt glada nyhet att få meddela att du har vunnit priset på årets nykomling. Va? Är det så här? Ja, det är det. Åh. Jäklar, ja, det var inte riktigt surprise. Ja, hade du förväntat dig det här nu? Eller? Nej. Jag hade inte förväntningar om att jag skulle få nomineringen ens överhuvudtaget. Och sen ringer du och berättar det här. Det är surprise på surprise. Grattis jättemycket. Ja, tack så mycket än en gång. Tack så mycket. Ha det så bra. Ja, hej då. Vad betyder det för dig, det här priset? Det betyder extremt mycket. Liksom. Det, som jag sa, motiveringen höjs ännu mer. Liksom, jag vill utvecklas mer. Så det betyder jättemycket. Liksom. Jag är jätteförvånad själv.